Då var vi här igen och jag tänkte vi skulle kolla på problem 2 från provet i andra gradsekvationer. Vi har fortfarande Emma som sparkar en boll här. Weep! Över en 3 meters ribba. Och i problem 2a så ska vi utgå från inte den här funktionen som vi hade innan, den här alltså, utan det är istället för 0,008x så har vi a gånger x. Och så ska vi bestämma vad a ska vara för att bollen precis ska gå över målribban. Ska vi se om vi kan lösa det. Kan vi säga här att vi har uppgift 2a. Höjden, bollens höjd ges fortfarande av h av x. Höjd ges av h av x. Efter, och det kan vi säga att det är lika med a gånger x gånger 50 minus x. Varför inte? Efter 30 meter vid målet är höjden alltså 3 meter då. Om det ska vara precis ovanför ribban. Egentligen behöver det vara lite mer än 3 meter. Och det är några som har gjort så på provet. Och det är kalasbra. Det får man en extra grön ruta för, kan jag berätta. Då ska vi se. Och vad betyder det här? Jo, det betyder att h av 30 ska vara lika med 3. Höjden efter 30 meter ska vara 3. Det vill säga, det är samma sak som att a gånger x gånger 50 minus x. Ja, och nu gjorde jag lite dumt. Nu satte jag in x här istället. Det borde vara 30 här. 30 ska vara lika med 3. Och vad får vi då om vi multiplicerar ihop det här? Vi får 30 gånger 50. 3 gånger 5, det är... det blir 1500. 1500 a... minus, du vet du, det här går att göra ännu fiffigare. Så varför inte göra det? Okej, det här betyder att a gånger 30 gånger 50 minus 30 ska vara lika med 3. Här har vi alltså h av x. A gånger 30 gånger 50 minus 30. Det här blir 20. Så vi använder det. Det här betyder att a gånger 30 gånger 20, alltså 600, ska vara lika med 3. Och det betyder i sin tur då att a är lika med 3 delat med 600. Och det är samma sak som 1 delat med 200. Och vill vi skriva ut det i decimalform så blir det 0,005. Om vi vill det. Det behöver vi inte göra. Bråkform är alldeles utmärkt också. Så då kan vi testa här. Vi kan faktiskt kontrollera. Nu har jag kladdat så mycket här att det, hade det varit ett prov som jag lämnade in så hade jag gjort en ny lösning på det här. Det här är min kladd och sen så renskriver jag och lämnar in en snygg lösning där det här inte finns med. Men vi kan testa. Kontroll. Kontroll. H av 30 efter 30 meter så ska det då vara 0,005 gånger 30 gånger 50 minus 30 lika med 0,005 gånger 30 gånger 20 lika med, då tar vi vår räknare, 0,005 gånger 30 gånger 20, det blir 3, precis som vi ville. Stämmer. Så kan vi skriva ett svar också. Svar. A lika med 0,005. Eller om vi vill 1 genom 200. Ger att bollen går precis vid ribban. Så. Inte så dumt. Nu ska vi kolla sista uppgiften här, i den här sviten, problem 2b. Får jag flytta på min temel här lite grann. Bort med den. Med ett nytt papper. Vet du, jag tar och sparar här så börjar vi vara med nästa film. Hej!